Okej, jag har bara 6000 som har tommen där i burken nu. Nu börjar jag springa iväg. Vänta, vänta, jag ska bara göra min keps bra. Okej, vi kan ju gå iväg och ställa upp och låta tomt. Ja, direkt. Det är färdigt. Så blir filmen bra istället för att få en massa spring. Ja. Gå iväg. Det räcker. Ja då. Bra, kör nu. GG! Nu kommer vi dö. Det är fan nice. Har du lyssnat? Det var typ för bra. Ja, det var typ för bra. Det var typ igen. Kalla, om vi hittar sig på det, måste vi få typ 500 euro och fylla till jävla hus. Ja. Jävla, kolla skiten. Oh. Oh my god. Sklätt, Filip, sklätt. Yes. Yes. Eller hummen eller börja låta. Det var nice. Det var kul det. Nu ligger det här otända kul här. Jaha. Där du alltså. Yes. Den var crazy. Det är Kristina, där ligger den. Fan, det fanns ju som botten. Jävlar vad den smälte. Det blev hettare som biten. Ja, den måste få vila i fyr. Vi lägger ner i vattnet så den får simma. Det är ju som en båt. Ja, det är en fru. Lägg en ärm om vi vill säga en typ. Rest in peace. Det var en plutta. Ja, det är fan nice. Ja, det är det. Det var för värt alltså. Ja, då var det askul. Ja.